Vad kom först? Utbildningen eller instruktionsmanualen? I det här avsnittet så ska vi prata om varför det är så viktigt att vi har alla våra styrdokument på plats innan vi börjar bygga kurser baserat på det innehållet. Och det kan ju låta väldigt självklart, men jag springer regelbundet på personer som vill bygga en kurs men det finns ingen dokumentation någon annanstans om det här, trots att det handlar om hur arbetet ska genomföras, olika arbetssätt, strategier, policy, aktiviteter och så vidare. Saker som är kopplat till grejer som borde finnas dokumenterat någon annanstans. Och då vill man bygga en kurs då för att säkerställa att alla förstår det här. Och inget ont i sig att bygga en kurs, men kursen kan inte komma före instruktionen, manualen, policydokumentet och så vidare. Utan vi vill vara helt säkra på att vi har fattat ett officiellt beslut genom rätt kanaler om hur det ska vara, vad som gäller och så vidare innan vi börjar bygga kurser baserat på det här materialet. Och det finns flera skäl till det här. Det första och mest uppenbara skälet är ju att när jag behöver den här informationen i min vardag, alltså när jag som medarbetare behöver den här checklistan eller vad det är, då kan inte jag gå tillbaka till en kurs och hitta den, eller hur? Utan den måste ju finnas någon annanstans. Och sen kan det ju också vara så att saker förändras. Eller hur? Och om jag då kan gå till ett uppdaterat dokument så kommer jag ju kunna följa en uppdaterad rutin. Men om jag gick kursen för 2 år sedan så kommer jag aldrig få den informationen om vi bara har uppdaterat kursen. Så att därför måste ju den här informationen, rutinerna, strukturerna finnas i någon typ av styrdokument. Och det kan ju vara, när jag säger dokument, men det behöver inte vara ett dokument, eller hur? Det skulle kunna vara en webbsida, det skulle kunna ligga i en app. Vad vet jag, men det behöver ju ändå finnas en officiell källa till information om hur vi ska utföra vårt arbete, varför och vad som egentligen gäller. Det kan ju också vara så ibland annars att finns inte det här officiellt nedtecknat, då kan vi bygga en kurs och sen när vi börjar genomföra den så visar det sig att det är inte förankrat i företaget hur vi ska göra det här. Och då har vi slängt bort väldigt mycket tid och pengar på att bygga en kurs som inte gäller. Och det är ju inte nyttigt eller bra för någon inblandad, och så vill vi inte ha det. Så att bara för att jag kanske som kursbeställare tycker att vi ska arbeta på ett visst sätt och vill att vi ska lära ut det i kursen, så kanske jag inte har förankrat det och därmed så kan det bli problem. Så om du kommer till mig och så säger du att kan vi bygga en kurs om det här? Då kommer jag ju börja med att be dig om de relevanta styrdokumenten. Så eventuella policies, manualer, checklistor eller vad det nu är som gäller kopplat till det vi ska prata om. Och om de inte finns, det jag kommer föreslå är faktiskt att vi börjar med styrdokumentet. Så vi börjar med att skapa en manual, en instruktion, förankra en policy eller vad det nu kan tänkas vara för någonting. Och vänta lite och se om vi faktiskt behöver en kurs. För i många fall så är det otydligheten och bristen på tydliga instruktioner som är problemet, och det behövs faktiskt ingen utbildning. Så vi ska inte bygga utbildningar som inte behövs. Och när vi sen då har landat i, vi har skapat de här officiella dokumenten, arbetssätten, instruktionerna och så vidare, det är förankrat och tydligt, så kanske vi landar i att vi behöver en utbildning i alla fall. Och då bygger vi naturligtvis det, inget konstigt med det. Och i min roll som kompetensutvecklare, utbildningsproducent, vad jag nu vill kalla det, så hjälper jag faktiskt till om det behövs att bygga manualer, instruktioner och liknande också. Därför att jag ser det som en del av, inte officiell utbildning, men definitivt som en del av kompetenssäkring och kompetensutveckling. Så det är kanske till och med viktigare än kurser och kursverksamhet. Och där kan man också tillämpa pedagogik. Alltså, du kan ju skriva en bra, logisk, pedagogisk manual, eller så kan du skriva en helt hopplös manual som ingen förstår hur de ska följa. Så där kan man ju tillämpa många av de här idéerna som man har när man bygger utbildning och förståelsen för lärande och så vidare. Så man kan bygga bra instruktioner och manualer.
Om det här kändes som någonting som du tyckte var klokt, vettigt, rimligt eller föredömligt, så tycker jag att du ska dela den med andra så att de också får ta del av den här relevanta och viktiga informationen. Och att du och alla andra trycker gilla på den här videon. Skriv gärna en kommentar och berätta om hur ni hanterar den här typen av information. Och prenumerera gärna för fler videos kopplat till utbildning, utbildningsproduktion och hur du kan se till att det blir en utveckling kopplat till kunskap i din organisation.